Hej, jag ska gå in i skogen och plocka svamp. Jag önskar att plocka svamp. Men det är så mycket myggor i skogen just nu. Och jag har mycket myggmedel hemma. Men inte alltid bra. Jag tar inte vissa, eller många av dem. Så tänkte jag visa hur man gör myggmedel från naturliga produkter som mina föräldrar i Thailand brukade göra när jag var liten. Det är citrongräs som idag så använder jag mande citrongräs som jag försöker, jag provar göra det. Och kukutaja. Vanligtvis så använder man det färska citrongräs och sen hackar man i små bitar och in i muttel och sen in med kukutaja eller vilken aja man vill kunna applicera på kroppen. Och idag kukutaja, mande citrongräs, färska eller mande från affären, det går bra. Det är väldigt billigt också. Och sen ungefär två tesked citrongräs där. Och sen en sån här tesked kukunoja. Och sen bara branda ihop ordentligt. Så där ser det ut. Så här ser det ut. Och sen bara spara i en liten bur. Och sedan applicera hela kroppen. Den är inte farlig för huden på något sätt. Eftersom de i vanliga fall använder jag kukunoja för huden och håret. Och till och med till maten. Så likaså citrongräs använda till maten. Så, det är bara prova. Men så här är det. Jag återkommer med resultaten, hur det har gått. Och sen kommer jag berätta sen. Okej. Nu kör vi. Jag kommer att applicera hela kroppen. Armarna och ben. Och se. Jag visar på riktigt. Så, och sen när jag är inne i skogen ska jag visa om myggorna och de där insekterna backar av den där datten. Den har hjälp i Thailand, men kanske svenska myggor inte ett dugg rätt för citrongräs. Man vet aldrig. Jag applicerar till och med på håret. Vad nu? Okej. Nu, kom in i skogen. Hej, nu står jag mitt i skogen. Massor med myggor som flyger runt omkring här. Jag har inte sett någon komma i närheten av mitt ansikte än. Kanske det funkar. Jag ser att det är ingenting som är i närheten av ansiktet än. Men däremot, jag har ju kläder på mig. Jag vet inte hur det går där nere, men här uppe i alla fall. De fikar här runt omkring, men de tar tag inte i huden. Här underbart. Jag tänkte stå här en stund och se hur det funkar. Titta, de försökte komma i närheten av min arm där och sen fika iväg. Men du, kanske det funkar även mot svenska myggor. Nej, även mot svenska myggor. Alltså citrongräs och kukunoja. Ha! Underbart. Hej! Jag står här en stund. Och här är också jättemycket myggor förutom omkring. Hittills har jag inte fått en enda myggbett. Men det är så sär, nu flyger förbi
öronen här. Få se. Det kanske är jeppa ändå. Titta, den kom. Jättestor mika. Men den byter inte. Det är underbart. Men det jag uppmärksammat är, det känner inte av så mycket citrongräs doften. Jag tänkte göra så här. Efter det här så ska jag åka till affären och köpa färska citrongräs och göra ytterligare ett recept. Och sen få se om det funkar bättre. Jag vill kunna känna doften under tiden. Det ger mycket känsla också. Men nu så här långt vet jag att citrongräs funkar mot myggor och insekter. De gillar inte det. De gillar inte mig i alla fall. Just nu. Hej, här står jag mitt i skogen. Jag hittar någon konstig svamp. Så jag tycker det är häftigt. Så jag tänker ta hem och studera lite. Men viktigaste är att jag kan vara i skogen i fred utan myggor. Visst är det fantastiskt om det nu citrongräs hjälper. Så det, jag tror det är på grund av Anna som brukar jag få jättemycket här i ansiktet och händerna. Men nu, de kom inte än i närheten av mig. Visst, det är helt underbart.